Tjena allesammans, Andreas Karl här och vi pratar Skype just nu. Och vi håller på att göra en liten Let's Play Minecraft Online typ på en server. Och Fullcraft. Ja, typ. Fast det är inte vår server dock, men ja. Man kan skriva slash kits och sånt. Och ett kit fick man det. Och det. Och sen start och kit var det andra. Så ja. Och det börjar med start och kit. Så vi håller på att bygga vårt hus här. Eller vår faction. Om ni vill joina den så kan ni skriva det i kommentarerna. Hej! Vänta. Hallå? Nu är vi tillbaka efter pausen. Men sant är. Min brorsa kom hem så det är därför ni hör någonting flåsa. Åh, satan! Han har glidtacklats. Kom hem från fotbollsträningen antar jag. Eller jag vet att han gjorde det. Varför håller jag alltid på kontroll? Någon får lära mig Minecraft-settingen sen nu igen. Jag kan det men... vi kommer strax tillbaka igen. Så, tillbaka med sånt igen. Så ja, vad tycker du sånt? Ska vi pausa tills vi har typ i klarthuset? Har du en spade förresten? Du har. Ja. Det är sånt saker. Jag lägger in allt mitt också. Ja, jag har något mer. Jag är en dubbel. Åh! Oh! Du är inte välkommen in här. Ja, men byggde du en kista till mig, eller? Ja, men... Bara bygg, Svante. Bara hacka trä. Jag safear dig. Det är någon som har byggt en mine här. Är den claimad? Men jag har den, nu bygger jag en egen. Det räcker till en kista, Svante. Det är vad jag har på mig, som jag behöver lägga in. Räcker det? Det räcker fan. Så vi kommer tillbaka när huset är klart. Så BRB. Ciao för denna stunden. Ja, då är vi tillbaka. Och vi blev vårt hus blev sprängt av en bomb eller en creeper, så vi försöker leta efter något bra ställe, eller hur? Så vi fortsätter väl vår färd. Vi har gått typ 200 meter. 200 blocks. Oh shit! Jäklar vilken! Vilken! Åh, vänta! Oh! Men va? Va? Har vi gått? Nej, skojar du? Har vi gått hela världen? Eller? Ja, just det. Vi hade gått 200 meter där bortifrån för att mina. Så nu har vi gått tillbaka. Och det har tagit dag ut och dag in. Dag ut och dag in. 2 dagar har det tagit. Och äntligen har vi hittat hem igen. Ja. Och sorry för att det där, men ja, nu är det klart. Så här blev det. Vi ska göra ännu mer farms sen. Ja, så. Ja.
Ja. Glöm inte att gilla, prenumerera, så hörs vi. Hej då!